Golf Offshore Race presenteras av Avantime, marknadskommunikation och strategisk IT. Bilia Group, BMW i Stockholm och Göteborg. Screen 9, videolösningar för internet. Och Helly Hansen. Ja, hjärtligt välkomna till KSSS webb-tv och OF Offshore Race och våran live-studio där vi ska prata kappsegling och OF Offshore Race. Och med mig här har jag KSSS vd Therese Ahlström. Välkommen. Tack. Jag måste börja med att fråga dig, vad är egentligen KSSS syfte med att flytta en klassisk havskappsegling in till Stockholmsström? Vårt syfte med det är egentligen att bredda seglingssporten och göra den mer tillgänglig för allmänheten och att flera människor ska kunna ta del av den här fantastiska sporten som det faktiskt är och kunna göra det och visa upp det då mitt inne i stan i en unik möjlighet för oss. Nu är det ju en väldigt liten del som blir skärgårdssegling. Vi ska fortfarande segla runt Gotland. Glöms det bort i sammanhanget? Känns det som om själva eventet in i stan tar över och sen sticker båtarna och sen är det slut, eller hur känner du? Nej, alltså grunden är ju att eventet här håller på i 4 dagar. Det är uppbyggnaden egentligen inför det som vi ska göra, det vill säga starta på lördag och på söndag. Sen kan man ju följa hela racet på webben, på KSSS hemsida, och sen är det då målgång i Sandhamn precis som vanligt. Så att eventet pågår ju i en vecka ungefär. Och det vi kan se är att man kan bygga mera trafik genom att vi är i stan. Det blir ett större intresse och det blir mera folk som uppmärksammar hela eventet. Det kommer att bli ganska trångt i starten. Vi har 225 båtar som ska iväg. Vi ska starta under 2 dagar. Vad är svårigheten att släppa iväg så här många båtar i en sån här ändå trång farled och även nyttotrafik i vägen? Ja, svårigheten ligger just med att det är trångt på vissa ställen, och jag tror att vi har med oss seglarna och de känner en förståelse för det. Men där vet vi ju inte just här och nu, i och med att vi inte har startat så här många båtar än, hur det faktiskt kommer att bli. Däremot säger prognosen att det ska blåsa väldigt mycket imorgon, och det är gynnsamt för båtarna och för eventet. Nu, som du säger, prognosen pratar om kuling till och med. Nu vet vi ju inte om det blir exakt så, men 15 sekund från sydöst till och med. Då blir det alltså, om det inte blir kryss ut så blir det vind. Det blir alltså tuff segling. Du gillar att det blåser, men kan det blåsa för mycket? Ja, 15 är inte för mycket här inne för seglarna. Men så att jag skulle säga att egentligen är det jättepositivt för oss att det kommer blåsa så mycket. Sen blir ju det också en uppvisning i seglingen då för åskådarna som vi hoppas kommer stå längs alla kajer och hela vägen ut. Men ändå, det kan ju hända saker. Och det är första gången vi gör det här. Vad är din värsta mardröm runt starten, så att säga? Ja, det värsta är ju om det händer någonting med en krock med nyttotrafiken eller sådana saker. Tävlingsledningen har gjort ett jättebra jobb i form av hur vi planerar det. Och det är olika foller som nyttotrafiken går i och vad seglarna får segla, och det är avgränsade områden och sådana saker. Så att så länge man håller sig till det som är sagt så känner jag mig inte orolig för den delen. Men krockar är alltid någonting som man liksom är orolig för i seglingssammanhang. När du tog över som vd på KSSS för några år sedan, då var det fortfarande Gotland runt det hette. Och hade du några tankar på det här att vi ska flytta in Gotland runt OF Offshore Race in i Stockholm? Ja, min faktum är att när jag började så var en av de sakerna
att jag ville flytta in det till Stockholm. Jag hade nog kanske inte i min vildas fantasi tänkt att vi skulle flytta in hela. Men jag hade tänkt att vi i alla fall skulle göra något evenemang så att stockholmarna också får se vad vi gjorde ute på Sandhamn. Sen har det här successivt växt fram och i och med att KSSS gjorde allt det sportsliga kring Volvo Ocean Race så kände jag att det här är görbart, det här är möjligt och det här är definitivt någonting som KSSS kan göra och mäkta med. Så att med det som bas och grund så har jag känt mig väldigt trygg med att flytta in det. Sen finns ju alltid en osäkerhet med just vinden. Men än så länge så känns det som att allt är jättelyckat, både sportsligt och kommersiellt. Om du då, nu är det första gången vi ska starta med hela flottan här inifrån. Om du blickar lite framåt, vad hoppas du vi gör om 5 år vid den här tiden på året? Och hur ser det då ut? Nej, jag hoppas ju på fler deltagare. Som Jonas sa igår på sitt invigningstal så han säger upp mot 500 båtar. Jag skulle jättegärna se att det blir ännu fler båtar som seglar det här. Jag tror att vi har någon smärtgräns. 500 är kanske lite mycket, men någonstans liksom i den eran skulle jag tycka var helt fantastiskt som vi skulle få till. Sen så tror jag att eventet i sig kommer växa jättemycket och bli mycket större än vad det är idag. Och där vi redan nu tittar på vilka områden som är lämpligt att utvidga ett sånt här typ av område på. Men det är viktigt att vi liksom bygger upp eventet för seglarna, för överhuvudtaget turismen också. Så att alla kan komma nära båtarna och känna och klämma på det som vi faktiskt vill visa upp. Men förutom det här med att vi är inne i Stockholm och att vi visar upp oss, hur ska KSSS jobba för att det ska bli 500 båtar eller 400, att det ska bli många fler båtar? Jag skulle vilja att man tittade på formatet och gör det lite mer likt kanske som man gör med Vasaloppet, att man har olika typer av race i racet. Nu har vi ju äntligen en bana som alla seglar. Det blir lättare för publiken att förstå vad vi håller på med. Vi har de klassiska båtarna som seglar en annan bana, men det är också ganska lätt förståeligt hur deras bana ser ut. Men jag skulle jättegärna se att man har allt ifrån ungdoms OF Offshore Race till kanske en kortare etapp, öppet spår som man har till exempel på Vasaloppet och så vidare. Och de här formaten får vi ju titta på successivt och se vad kan vi göra och vad är lämpligt att göra. Jag kan även tänka mig att ta in andra typer av båtar som idag inte finns med, eller typer av klasser som idag inte finns med. Vad tänker du då på för båtar? Single-handed till exempel är en klass som vi inte har med här på OF Offshore Race. Det är någonting som växer. Och då måste du kanske förklara för några, vad betyder det? Att man seglar ensam? Man seglar själv. Ja. Och det har vi av säkerhetsskäl då inte haft med tidigare. Och jag tror att såna här typ av format ska man titta på och se vad vill vi ta det här eventet. Men sen finns det ju även andra saker som till exempel något som heter Junior Cup som just nu seglas i Marstrand. Som jag också skulle vilja, det är ungdomar från hela Sverige som seglar den. Och den skulle jag också jättegärna vilja kommer hit. Självklart då inte segla Gotland, eller runt Gotland, men finns med som en del av evenemanget. Kan du också tänka dig målgång inne på Stockholmström? Nej, den ska vi hålla vid Sandhamn. Varför då? För att dels så vill jag att Sandhamn ska vara en del av det här. Sandhamn är också en fantastisk miljö som är seglingssportens en stor kärna kan man säga för seglingssporten. Och det är en viss typ av stämning där ute som vi inte vill förlora. Och jag skulle snarare säga att jag skulle vilja bygga ett evenemang även på Sandhamn på sikt igen. Om man nu inte är seglare då, vad ska man göra i helgen för att njuta av det här? Och var ska man hålla till och när? Man ska komma ner hit lördag söndag när starterna går 11 till klockan 2. Man ser det jättebra från hela eventområdet, man ser det från andra delar också. Och egentligen bara ta del av allting som finns, komma och äta gott, titta på båtarna, följa starterna. När du säger komma hit ner så pratar vi om Skeppsholmen, Blasieholmen, men det finns andra bra ställen att sitta på hela vägen ut. Ja. Hela vägen ut. Men egentligen kan man se det hela från Fåfängan och över egentligen hela vägen bort Nacka strand och fortsätta följa hela vägen bort. Vad ska du själv göra förutom att du har en massa åtagande här i eventområdet?
Jag ska ta hand om våra medlemmar. Vi har en medlemsträff på Kastellet klockan 11 imorgon och även på söndag. Där vi har ungefär 100 medlemmar som kommer och ska titta på starten där uppifrån, som är en jättehärlig utkiksplats där man ser väldigt bra. Så det finns KSSS-medlemmar som inte seglar OFF Offshore Race? Ja, alltså. Konstigt nog gör det ju det. Ja. Men i framtiden så seglar alla. Jag hoppas det. Jättebra, då får vi tacka för oss och jag hoppas att ni följer tävlingen här på kss.se. Göteborg. Screen 9, videolösningar för internet och Helly Hansen.